kvällen? Jajamän. Jag är med. Ska du verkligen hoppa upp i palmen? Ja, det är klart han ska. Han vågar ju aldrig. Det är sant. Okej, är ni beredda? Det är sant det. Det är sant. Kom igen nu. Jag måste kissa på mig. En gång till. Det var det plattaste fall jag sett. Ja, det var fan patetiskt. Du vågar aldrig. Det går inte. Ja, det är klart det går. Och få en bra svung så. Nej, det går inte. Jo, det är klart han klarar det. Kom igen nu då. Ja! Ja! Där har ni den! Ja! Ja, det är helt underbart.